Hej och välkommen till Hemma hos Prillan. Nu är vi i mitt sovrum. This is where det är kämpa. Idag ska jag testa på någonting som kommer också att få mig att svimma sådär. Jag ska göra det äckligaste hittills. Jag är inte så jättekänslig, men när jag säger att det är äckligt så är det äckligt. Det jag kommer att få lukta på, röra, hudceller, smuts som man haft under naglarna, kroppshår. Filip Dalskog har kommit med den här idén. Hej! Jag tycker att du ska rensa och rengöra golvbrunnen i duschen och stanklåsen i lavoaren. Det är så äckligt! Jag har hört att det där stanklåset speciellt, det stinker kadaver. Alla i det här husbolaget kan fjärta på en gång. Ungefär så kommer det att lukta. Jag har alltså flyttat in här i det här huset för inte alls länge sedan. De som bodde här före mig har inte rensat de här brunnarna någonsin. Jag funderar om jag borde liksom gå in i någon sån här, vet ni, Ebola-skyddsdräkt. Eller om det bara räcker med typ ha skyddshandskar och en ansiktsmask. Häng med, bara! Tack ännu Filip för tipset. Välkommen. Här är nu alltså då ett ämbar. Sådär. Alltså jag ska nu tömma stanklåset. Så jag ska skydda min näsa. Okej! Jag är ganska osäker hur det här egentligen ska göras. Igen! Inte kan väl stanklåsarna vara så jätteolika. Naja. Nu kör vi! Okej, det är liksom den här jag ska tömma. För snurra lite på den här. Oh shit! Oj nej. Det här bådar inte gott! Det är massa skit där. Kan ni se det där? Kom då! Kan man göra så här? Jag är lite osäker. Oj nej, nu kommer jag den där också. Jag fattar något helt. Jag tror att jag börjar ändå med den här, jag testar. Nu kommer hon inte loss den här. Hur sakeli! Jättemycket skit in i den här. Åh! Det luktar nog illa! Fy helvete! Det här luktar illa! Nu är den tömd. Nu lossar den där också. Fy fan, hit är ju ännu något. Oj fy fan! Var det låset som fel? Nu måste jag hitta det hit. Oj nej, jag kommer inte ihåg vilka som var var. Nu är jag screwed. Här är det något shit. Jag vet inte vad det här är och jag vill inte veta. Det kommer liksom en sån här svart shit. Mysigt, sånt här inte kommer. Nu får det vara nog. Nu har jag gjort det bästa jag kan. Jag måste lite skölja. Man kan inte lägga på kranen när inte rör det i. Nu strittar det shit i min mun. Det är ganska viktigt att man får det fast ordentligt. Det känns ganska bra. Jag tror att jag lyckades. Wow! Jag känner mig ganska stolt. Var ska man gå nå rörmokarskola? Hallå! Det här är ju lätt som en plätt. Inte blir man ju lycklig av det här. Man är ju inte nöjd. Jag är ganska stolt. Det här kommer ut ur stanklåset. Nu har vi kommit till golvbrunnen. Vi lossar typ 100 hårstrån per dag. Ja, och jag kan se, bara av att se igenom de här hålen nu, så mycket hårstrån att det är helt sjukt i huvudet. Hur så har jag toaletten här bredvid, för jag märker att det börjar lite kväljas här nu. Det ser liksom, oj! Alla hudceller nu från könsorgan som någonsin har hängt och flängt innanför det här duschskåpet. Det ser lite ut som en grå smoothie. Ui sakeli. Okej, det här är äckligt! Fy fan! Hur kan den här dra ens? Här är fullt med shit! Jag tror inte att jag kan titta samtidigt som jag gör. Det här är asigt! Jag kan göra det här är äckligt! Vad är det där? Vad är det där? Fy fan! Det luktar så illa! Var är mitt luktskydd? Lossa! Det är svart vatten. Alltså det är svarta havet här. Jag tror det här får vara det. Hui. Jag tänkte skölja lite den här golvbrunnen. It's a dirty job but somebody's gotta do it. Okej, sådär. Det här gör jag aldrig igen. Det här är ju också lite smutsigt, men det här tänker jag faktiskt strunta i. Hoppas Filip som sa att jag ska testa det här är nöjd. Fy fan, ännu en gång. Ja, det känns som att jag skulle desinfiera varenda en punkt på mina händer. Hui. Det är säkert jättebra att göra det, men om du får någon annan att göra det istället för dig så...
bra. Jag skulle betala någon att göra det här. För det där skulle jag inte göra om. Det var ganska lärorikt, tycker jag. Jag skulle kanske inte behövt se vad som fanns i de här brunnarna. Du märker hur det blev bara kvällen när jag pratar om det. Inte kan jag ju liksom minska på mitt hårfall. Nu ska jag ge poäng för... Testet i sig nu då får... Ja, det var nog vidrigt. 2 prillor av 5. 2 av 5. Ni får jättegärna tipsa här under vad jag ska testa nästa gång. Någonting kanske lite fräschare, skulle vara kul. Bara för omväxlingens skull. Tack för att ni tittade, vi ses igen. Bye bye!